Tjenare, tjenare alla där ute i cyberrymden. Igår såg jag en stor nyhet om att Sverigedemokraterna vill inte att de så kallade liberalerna ska sitta i regeringen. Men å andra sidan så vill ju inte Folkpartiet att Sverigedemokraterna ska sitta i regeringen. Och det har ju alla gått med på. Så varför ska då Folkpartiet, Sveriges minsta riksdagsparti, sitta i regeringen? De vill alltså vara de nya miljöpartisterna. De hör inte hemma i regeringen. De hör faktiskt inte ens hemma i riksdagen. Enda anledningen till varför de kom till riksdagen, det var ju för att dumskallar från Moderaterna och Kristdemokraterna tänkte att om vi röstar på Folkpartiet, då blir vi lite fler. Ja, det blev de. De blev lite fler. Men om det hade blivit tvärtom istället, att de knäppskallarna som var kvar i Folkpartiet tittade lite omkring sig och insåg, vi är bara 2,5%. Om vi gör så här att vi helt enkelt lägger ner Folkpartiet och röstar på andra, ja, då hade de väl blivit lagom många ändå. Ha? Men nu blev det istället så att knäppskallar från Moderaterna och Kristdemokraterna röstade in det här lilla, lilla meningslösa partiet i riksdagen där de inte hör hemma. Och då tycker de, haha, då vill vi sitta i regeringen också. Nej, snälla folkpartister. Ni hör inte hemma i regeringen. Absolut inte. Absolut inte. Ni har lyckats bita er kvar i riksdagen. Kan ni inte bara då sitta och ta det lugnt? Hova in cash. Hova in cash och rösta ja eller nej när era kamrater säger till er. Ha? Och i övrigt bara hålla käft. Ni får ju era pengar. Det är ju det som är det enda viktiga för er. Ni får era pengar. Håll käft i övrigt och rösta ja eller nej när era kamrater säger till er. Ha? Och Sverigedemokraterna kommer inte in i regeringen. Och inte ni heller. Alla är nöjda och glada. Ska vi säga så, kära folkpartister? Ni behöver inte vara de nya miljöpartisterna. Ni såg hur det gick för Miljöpartiet. De höll på att bli utrotade precis som ni. Och de fick ju vara kloka nog att hoppa av regeringen. Hade de inte gjort det, ja, då hade väl till och med de blivit utsparkade ur riksdagen. Så tänk på det om ni ska bita er kvar även nästa gång. Och hova in cash. Gör inte som Miljöpartiet. De lyckades bita sig kvar de också. Men hade de lyckats med det om de befunnit sig kvar i regeringen? Kanske, kanske inte. Men är det så smart att testa? Tycker du som jag att Folkpartiet inte har i regeringen att göra? Tycker du som jag att Folkpartiet inte har i riksdagen att göra?
Skriv någonting klokt om detta i kommentarsfältet och klicka på att du gillar. Skicka till alla dina vänner och bekanta och klicka på att du prenumererar och klockikonen ska själva och allt det här fina, eller hur? Och glöm inte, är du en riktigt snäll kamrat så får du gärna swisha en liten slant till 0730 46 70 53. För jag ska ju också kunna ge en liten peng till våra politiker. Ha?